Nej, men gott om folk om, och herregud vad de gjort om här. Det är ju en vattenstad här. Ja, det är kanske krig mellan dem, jag vet inte. Här har jag aldrig varit. Å andra sidan har jag spelat en match i nya säsongen, så att det kan vara den lilla detaljen. Gott om folk om, hej och välkomna ska ni vara till ett spridans nytt Fortnite. Avsnitt här på vår kanal! Hörru Bamse, skärp dig. Ja. Låter Bamse så. Stackars barn, säger jag. Kom nu, lille skutt! Nej, kanske inte han låter så. Kanske. Det gör han nog inte. Vi fick några förslag om att köra blocked in. Har du sett det? Ja, det har jag gjort, men... Ja. Lämna en kommentar om du vill se blocked in. Krävs väl en server för att man ska kunna lyckas göra det? Är det inte det? Jag vet inte. Det vet inte, men du vill att jag ska fundera ut hur man gör det. Ja, du vet mig. Ja. Jag tar inga ansvar. Nej. Nu hör jag någonting. Är du ute och kör bil? Nej. Det ser nämligen ut som att du är ute och kör bil. Ja, men det här är en lastbil. Det är inte en vanlig bil. Nej, okej. Okay. Jag får hoppa ut! Hur hoppar jag ut? Hold, okej. Okay. Hoppas du drunknar. Nej! Du är ju fan i min lastbil, Bosse. Jag hörde det allt. Min lilla kastratsångare. Nej. Har du hittat det här underbara vapnet? Den fyller ju säkert en funktion den här ibland. Oh ja. Men det där var inte shotgun, säger du, Bosse. Det kände jag. Men kan du sluta få lä efter dig? Okej. Det är så jävla frustrerande att inte veta var du är! Och så klättrar han! Piss! Blöja! Det var lite roligt för du klättrade upp i mig. Ja, men det vill jag inte. Jag vill bara hoppa. Ja, det vill du faktiskt. Ja, det vill du faktiskt. Jag håller med dig. Jag vill ju bara hoppa, krisipis. Vad fan är det här för vapen jag har? Autoshotgun, okej. Okay. En böna. En böna. Jag älskar bönor. Jag älskar att böna och be. Jag äter bönor ganska ofta faktiskt. Det hörs i micken ibland. Bara en sån sak. Vad menar du då? Det får ni tänka på. Varför luktar det öl? Det är lite konstigt, för jag har inte druckit någon öl. Nej, jag rapade precis. Länge. Har du sett mitt projekt, eller? Det är skittråkigt. Projekt? Ja, att jag inte ska dricka alkohol. Ja, på 65 dagar! Ja, 62. Jaha. Nu ska vi lugna oss. Aj, krisvippigt, vart är jag dö? Kissvipp. Det där var inte meningen. Fan vad dum huvudet du är. Ja. Du stal en kill från mig precis här. Figgen stal en kill från Whippet. Det var inte meningen. Förlåt Whippet. Det är okej, men ändå inte. Jag ser en gul bil. Ful bil. Doktor Disrespect här, fast i gul bil istället för röd. Vad fan, släpp förbi mig då. Vet inte du vem jag är? Jag är Kiss Whippet. Low fuel. Vänta, vi löser det. Oh, det kunde ha gått. Jävlar vad tid det tog. Oh boy. Oj. Jag får ju massa mats och grejer. Under. Åkte du in i macken nu? Ja, det kan hända. Det var inte meningen faktiskt. Aj! Gjorde du skitont det där? Aj! Spam! Ja! Ja! Vad nöjd jag blev av någon anledning. Fan. Jag blev oväntat nöjd också. Jag förvånar mig själv. Ja, men det var ju bra. Vilken dålig kill. Jag trodde inte man kunde ta skada när man satt i bilen. Alltså av de där... Nej, det var 60 ändå. Det gjorde ont. Min själ, den har tre kanter. Tre kanter har den själ.
Varför kommer det en bil här? Jag vet inte fan du. Det var lite weird, var inte det? Ha? De blir skitsura på mig nu. Ja, det kan jag tänka mig. Nej, det där får ni ta med Chris Vippit. Jag har inte gjort något. Nej, men figgen! Det var lamt. Jag hjälpte ju precis dig. Nej. Jo, det gjorde jag ju. Jag uppfattar inte som hjälp. De var ju ute efter det båda två. Jag siktade med mitt sniper i bakhuvudet på dig när du stod och sköt på dem. Jaha, det visste inte jag. Jag tyckte det där var rättvist. Fan, det var det väl ändå inte. Lite. Nej, inte överhuvudtaget faktiskt. Inte alls, men okej. Okay. Är det så vi ska leka lekar, då är det så vi leker leken. Nu dör du. Oj, där brinner du! Ja. Då är det så vi får leken leka. Jag har inte så jättemycket. Då är det så vi får leken leka. Vapen. Nej, det är okej. Okay. Vad är det här för vapen? Det var ganska bra. Combat Assault Rifle. Fick jag. Nu ska du få smaka. Oj. Både Combat och Assault. Trevligt, trevligt. Vad smakar det för någonting då? Nej, smakar choklad! Trevligt, trevligt. Trevligt, trevligt, sa vargen. Sa vargen? Jag sa att du var Bamse. Ja, men det är Bamses berättarröst, inte Bamse. Jag vet inte hur Bamse låter ens. Skål, man! Skål, man! Inte? Åh! Vad dåligt! Kunde varit så. Eller? Skål, man! Skål, man! Inte? Nej, jag tror han har lite mer bas faktiskt i sin röst. Skalmen, skalmen! Han låter nog inte så dum heller faktiskt. Skalmen, skalmen! Ja, skalmen, kom hit! Ska du få smaka honung? Lille Skutt är den enda som har röst, tror jag. Nej. Och det är bip, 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 bip. Men sluta nu, figgen! Skjut mig inte! Vadå? Har Lille Skutt en pip-pip-pip-röst? Ja. Ja, men han låter bara pip-pip-pip-pip. Nej, inte Lille Skutt. Jo. Nej. Det gör han väl ändå inte? Jo, det gör han faktiskt. Men han har väl en röst, eller? Nej! Inte när jag var barn i alla fall. Jag vet inte vad du är för barn. Jag är ju inte barn, då. Så det... Ja. I am not kid. Hila, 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 hila. Ja, du också. Fy fan för dig, Chris Vippit, som healar. Jag healade bara 20. Jag fick lite shield. Jag blir av med den här nu. Upp! Take this! Ah! Fluktar. Tomoko fuckapär. Det är något jag aldrig hört om förut faktiskt. Berätta mer. Nej, det är del i datan. Ja, ah, det är den som sitter bredvid hjärnkapaciteten. Hjärnapparaten. Ja, modermodemet. Jajamän. Förstår. Vart var vi där borta? En fluktig frukt, eller vad sa du? Ja. Ah. Typ någonting sånt. Det är lite för tekniskt för dig. Ja, jag fattar inte riktigt. Nej, det är okej. Oj, det var trådjur här. Det var det inte alls. Det var en jävla gris. Ja. Mur! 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 Jag kan inte svänga. Åh, dålig svängradie. Nu kommer jag, Chris Vippit! Ja. Oj, oj. Det är lite problem med teknologifluxmataren här, ser du. Fuck off! Var det, sitter den också i datan, eller? Ja, tydligen. Fuck offen. Nej, teknofluxmataren. Jaha, teknofluxmataren. Den måste man starta om en gång per dag, vet du. Ah, det är bra felpriserna. Mhm. Vad är det där? Nej, vet inte. Är du något nu? Mm.
Måste ni tramsa så? Ja. Det är liksom lite utav våran... grej. Ja. Och att du missade där. Det där var ju sjukt att du missade faktiskt. Nej, det var det inte, för jag såg bara i huvudet av dig. Ja, varför träffar du inte i huvudet då? Ah, träffar jag? Nej. Du är dålig! Du är så jävla långt bort. Ja. Tjuta. Det där borde varit en träff dock. Nej. Det där borde varit en träff. Nej, det där var långt till min vänster. Vad fan är det? Var det så? Nej, det var en armlängds avstånd typ. Vad är en armlängd i Fortnite dock? Ja, som en arm i Fortnite. Ah, kom igen! Sikta vi, Pitt! Sikta vi! Åh, svin! Du träffar vi, Pitt. Grattis! Tack så mycket. Din fläsklever. Oj. Jag heter faktiskt skrumplever. Åh, en såg. Det gillar jag. Det vet jag att du tycker om. Har vi lite köld? Sluta hila. Vigrig. Varför har jag... Har jag inte... Nej. Nej. Jag har tagit bort... Vad har jag på skift nu för tiden? Aha, okej. Det är sprint. Hörru, inte skjuta! Okej, du sköt! Jag gör vad jag vill. Aj, aj! Här är en såg! Såg du det? Did not saw it coming. Oh! Jag älskar det här vapnet! Jävla cheat mode vapen. You did not saw that coming. I saw a sign. Du såg ingenting. And I opened up my eyes. I saw a sign. Wow. Berätta mer om dina såser. I saw a sign. Såsa inte på skylten nu, Whippet. Aha. Säger det så. Oh, baby. I was a supposed to know. Hörru, Britney. Ja, du kan kalla mig Britta. Brittan. Åh, oh, vippi dippi. Där ser jag att du bor nu. Fan, jobbiga människa. Ja, det är jag. Jag renoverar lite. Jävlar. Slut på renoveringen. Wee-hoo, baby! Ja. Waskaban! Wee-hoo, baby! Ja, båda två, stackars kråkjävel. Stackar. Vad gav han då? Shotgun. Det är skit. Min favorit, Whippet! Min favorit! Varför tog du min shotgun? Jag sköt ju också på kråkan, fisk. Ja, fast jag dödade han. Jag var nära att säga det helt annat. Det hade blivit så dumt. Ajajajajaj! Aj, aj, aj. Oh, baby, baby! Oh, what's that supposed to know? Du har så lite HP, va? Jag har 18. Nej, men jag är nöjd. Jag är nöjd. Det kändes som en legit bra kill, faktiskt. Det kändes som att du snodde mitt vapen som jag skulle gå och ta. Cry me a river. Cry me a river. Exakt så går den gamla Justin Bieber, håller på att säga. Bibbandängan. Bibban? Bag-in-boxen? Jag älskar bag-in-boxen. Det gör du inte. Nej, det gör jag också inte. Åh, ryggskott! Mm. Du fick så ont och det var så skönt. Varsågod, ditt lille... Din snusmumrik. Oj, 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 Chris, Whippet. Men vad fan är det för fel på det här vapnet? Det skjuter snett. Whippet är grov i munnen. Snusmumrik. Mhm. Ja. Oj, ja, att jag... Gud, så grov. Oj, vad är det då? Ja.
I och med att jag är så jävla out of the loop. Got folk! Tips om lite roliga spel också så vi kan lira. Är du out of the loop i spel? Ja, det är faktiskt. Det är så mycket. Är det väl ändå inte? Jo, det är en stor släppsäsong nu. Det känns som jag missat hälften. Ja, men sluta, Chris Vippit! Det här är min nyaste bil. Ja. Oj, oj, oj. Det där var nära att jag fick en dinosaurie rätt i truten. Aj, inte! Jag fick en dinosaurie rätt i truten. Det var Chris Whippet. Han är gammal. Ja, men lägg av. Det här var skämtet. Det var väl till att ta i, ja. Det är ju det. Kan man ju tycka var lite otrevligt sagt, men okej. Chris Whippet är gammal. Wow. Sista killen nu då. Vad har du? 1,5 år, 40-40. Jag vet inte varför du håller på så här. Varför är det så elak mot Whippet? Vad har han gjort för att förtjäna det? Varför gör du så här? Det bästa är att du låter så jävla riktigt kränkt också. Eller det är inte det bästa, men det är en bra grej. Det är det bästa, ja. Whippet är ledsen. Gråta, Whippet, gråt! Tjuta! Nej, lägg av. Vad är det för idiot som har parkerat en bil här? Ja, det är jag. Det är du. Jag tyckte jag såg det bygga, men det var ingenting. Ja då. Jag får jävla sniper snart i truten ju. Nej, nej. Jag vet inte varifrån. Inte än. Inte än. Kan man okej, jag håller på att förbereda något skoj. Ska vi se. Har jag något skoj att förbereda? Nej, det är ingenting faktiskt. Nej. Är det där du? Nej, det var det inte alls. Åh, vippi, dippi, det är en fiskkille här. En fiskkille? Mm-hmm. Vart står han? Hallå, Paolo! Fishstick heter han. Vad fan är det där? Paolo? Det var skit samma. Gå vidare i livet. Då vänder vi blad. Åh, vippi, dippi, var är du nu? Jag är så svara mig du. Borta. Ja, det är tydligt där, för jag ser det fan inte. Jag ser dig! Oh, heavy fire! Heavy fire! Kan man kasta sådana här på bilar? Veka tratthård! Wait! Woohoo! Ofta jag inte kunde skjuta i luften där. Och så HS är det 3 gånger och du överlever! Ja, fast jag överlevde med ganska mycket HP då. Vad vill du ha? En bulle? Jag har 1 HP. Du ska få finska pinnar för att passa gamla människor. Jag har 1 HP. Nej, du skämtar. Nej, jag gjorde en så sjukt snygg sak där och så kunde jag inte skjuta i luften. Varför blev det så? Jag tycker det där var inte rättvist. Det var det ju. Nej. Jo, det var det ju. Nej. Jo. Oj, jävlar vilken recoil. Det där var ju bara taskigt faktiskt. Ja, det var det faktiskt. Jag jagar man kråkor för att få ett litet kärlekskött. Och vad händer då? Vad heter det? Kött. Gott om folk om. Tack så hemskt mycket för att ni kollade på den här videon. Kärlekskött? Har du ingen kärlek till kött? Jag älskar mat. Det är massa. Ja, gott om folk och tack för att ni kollade på den här videon. Glöm inte att lämna en fet tumme upp och lite kommentar. Så ses vi helt sonika i nästa Fortnite-video här. Det gör vi! Hej då! Hej!